Nej, men tjena allihopa, välkommen till video på kanalen. Väldigt kul att ha just dig här. Alltså extremt kul att ha just dig som kollar faktiskt, men ska vi veta eller? Det vi ska köra idag är att vi ska köra lite gissa drinken. Ja, jag har sett lite olika videos här på YouTube där folk kör, ja men gissa vad det nu kan vara, olika grejer. Vi tänkte i alla fall testa gissa drinken och se vem som har flest rätt. Vi har ju då Kasper, vår gode vän som är en bartender, så han kommer fixa lite drinkar. En lite snabb grej som jag glömde nämna i videon är att vi uppmanar ingen till att dricka alkohol egentligen, absolut inte om det är under 18. Vi alla som är med i videon är över 18 och då får man ju då dricka alkohol i landet, så det är kul. Vi gör det bara i underhållningssyfte, inget annat, så med det sagt så rullar vi vidare. Det här kommer bli sjukt grymt, sjukt kul, nu ringer någon idiot. Yes, jag kommer ut om en minut. Om ni ser en till sån här video, eller vad det kan vara, om ni diggar, glöm inte att lämna like, paus videon nu och prenumerera om det är ny. Ni kan gärna kommentera lite andra så här gissa grejer man kan göra till framtiden i kommentarsfältet. Med det sagt så tror jag att vi kör igång med ett intro, så tjena. Hej, mitt namn är Julian från Bar, även kallad DJ. Är jag en DJ? Det vet ingen. Idag är vi inte här för DJ, utan vi är här för smak. 10 av Kaspers äckliga drinkar. Hallå där. Mitt namn är Samuel. Sampe. Ja, det kan den. Jag är sämst på drinkar, groggar, ja, allt det nyheter. Men en sak jag är bra på. Och det är... ingenting egentligen, men... Ja, hej då. Det här kommer bli kul. Tjena. Mitt namn är Ljungan. Jag har några år bakom baren, då jag jobbar som bartender lite här och där. Jag förväntar mig en vinst idag, eftersom att motståndet är så pass svagt. Jag har även hällt i mig ett par groggar i mina år. Jag känner att det här tar jag hem. Hej, mitt namn är Linus, även kallad Ernst. Varför just Ernst nu när du kanske är? Jag tror att det beror på mitt unika sätt att upptäcka nya aromer och smakupplevelser. Jag är även jäkel på grillen. Men idag är inte grillen vi ska prata om, utan idag ska vi prata om drinkar. Jag tror jag har stora förutsättningar att kamma hem där. Om inte Säters mentalsjukhus har drabbat mina sinnen för mycket, det vill säga. Tja, jag som är Kasper. Idag är vi på Colosseum nattklubb och jag ska se via grabbarna här 10 stycken groggar. Så ska vi få se vem som gissar rätt på innehållet. Och vinnaren får 10 000 svenska riksdaler på $1. De kommer få 10 stycken groggar och så kommer de få 4 alternativ på varje. Så ska de gissa rätt ingredienser då, så att säga. Så grabbar, inga telefoner. Ni får inte söka upp något. Jag har ingen bil. Ja, det visste du. Fan med. Alla kommer få ett glas vatten som kan skölja emellan så de kan få smaka lite fina aromer. Känna lite nya dofter, nya smaker. En helt ny värld så att säga. Så man ska då skriva ner det man tror alltså på lappen bara? Ja, det kommer vara mellan A, B, C och D. Så det är som påskåldmiljonär? Det är påskåldmiljonär fast grogg-VM. Så nu går ni alla ut. Ja. Första drinken. Lite is. Så kör vi sour fish, jordgubb, sour ice cream. Lag, citronlag, lite Bacardi Ras, sen Russian Schweppes. Och här har vi den, den rosa drinken. Nu dags, rondet. Aj! Ja. Ja, så ska du få se alternativen här då. Det är första här, den rosa drinken, ABCD. Får smaka igen. Ja, jag har ett svar. Vad har vi ett svar? Tjena. Ja. Vad har du? Okej, jag vill ha ett eget sugrör. Ja, men det är bara att ta. Jag får dofta? Ja, du får dofta, du får lukta. Alltså jag kan säga så här, jag kan ingenting, alltså jag dricker typ aldrig alkohol. Jag kan ingenting om alkohol, alltså om dricker egentligen så. Den här dricker för, tror jag. Jag känner, det här. Det här är en sur, okej. Okay. Då har du den rosa drinken då, så har du alla fyra olika. Okej. Okay. Vad är Schweppes Russian liksom, jag har aldrig tagit. Ja men här. Är det den? Ja, det här är Schweppes Russian. Okej. Okay. Ja, jag kör bara någonting nu alltså, ja. Det är säkert fel. Smaka en gång till och sen kollar du. Sen ja men jag kör nu. Ska man smaka med det? Ja. Jag borde veta det. Det borde jag göra. Det här borde jag kunna. Den här borde du kunna. Så har vi här första rosa drinken. Ja, vilken del? Ja, det är antingen A, B eller C eller del. Välkommen till poppen. Tack så mycket. Tack själv. Tack själv. Tjena. Så
nästa drink. Vi kallar den här för passionen. Det kommer vara mycket häxblandning i det här. Samma bas på den här. Men nu mina vänner. Nu är det bara den här passion som vi sa. Lite känsla går man på mycket. Man går mycket på känslan när man är i baren. Här är passionsdrinken. Så fort du smakar, har du 30 sekunder på dig. 30 sekunder? Ja, och skriva ett alternativ. Absolut. Där på time. Så är passionsdrinken här. Oj, oj, oj. Nu... jag har ett svar. Jag har ett svar. Där har vi mitt svar. Samma. 30 sekunder. Jag har en snabb fråga till dig bara. Jag ser att det är två olika färger här. Får man smaka två gånger? En är sugrör, en är uppe. Det är två olika. Du får smaka hur mycket du vill. Så fort du smakar går tiden. Och där går klockan. Här har vi mitt smar, kvar, som är garanterat rätt. 30 sekunder, och smakar. Ja, men skojar du med mig? Det här är omöjligt, Kasper. Shit. Det är likadant. 30 sekunder på mig, okej. Det är inte likadant, du får kolla vad som tas bort. Hej. Trevligt. 30 sekunder när jag smakar. Oj, helvete. Vilken är jag med det? Ja, det är passion här uppe. Aha, ja. Ja, du har 10 sekunder på dig. Tack så mycket. Grav VM allihopa. Yes, nu kommer vi gå på en klassisk cocktail kan man säga. Lynchbell Lemonade. Kör vi lite så här. Kör vi Jack Daniels en 4. Kontrollen 2. Socker, citron 1. Så vi skaka den här lilla jäveln. Fyller vi upp med Sprite. Då har vi Lynchbell Lemonade. Round 3. Sådär ja. Vad snabbt. Lynchbell Lemonade. Så vi har Lynchbell Lemonade. 36. Lynchbell Lemonade. Ja, det här blir ju klurigt. Ja, jag har ett svar. Igen. Där har vi mitt svar. Tjena, tjena. Sådär, då kör vi 30 sek. Uff, här var det mycket aromer. Den här smakar ingen vidare. Aj, kanske. Jag har ett svar. Jag har ett svar. Den! Är det? Ja. Så nu, Lynchbell Lemonade. Oh! Känner in den. Alpsteg. Ja, vi ser den. Ja. Inget telefon då, var det? Jag håller i tiden. 30 sek. Har du börjat? Nej, jag har börjat dricka. Okej, jag vet exakt vad det är. Är den där? Det roliga, jag drack den riken i helgen. Därför funderar jag på vad det är för något. Tack så mycket. Jag
kallar den här för iglo, för glass iglo. Och värna. Solkola. Lite brass. Jag kommer inte fatta någonting ändå för fan sampel. Jag har inte svarat rätt en enda gång. Lukta på den här, Theo. Jävla god. Den här kallas för igloglassen. Igloglassen? Mm. Jaha, du har den. Ja, är det då timer eller? Då kör vi. Ja, vi har ett svar igen. Är den god? Den är god. Det ska jag kred för. Starkt. Bra jobbat. Fan, det är en eller en andra. Helvete. Fan, pennan funkar fort. Den här tar jag nu. Ja, mitt svar. Någonstans här. Den här ser inte trevlig ut. Tjena, Kasper. Lukta först. Okej, jag gillar det. Uff. Mm. Jag tror jag har ett svar. Tjena. Det luktar... Igloglassen. Ja, vad heter den? Igloglassen. Nej, det heter Calippo. Heter den? Eller? Det är typ samma grej. Ja, det är samma grej. Tack för tipset. Det luktar Calippo. Mm. Du ska inte säga någonting. Han sa. Tyst. Han kommer ändå fel. Alltså det här. Alltså du, helt ärligt nu. Jag har rätt på den. Jag vet. Fan, jag känner av lite. Jag snurrar lite här. Alltså, det här make no sense för mig. Fanns det A, B, C och D? Jag kan inte bort vilken läs jag skulle ta. Det är D. Den här kallar vi för kolanappar. Jäger. Oj, hell. Vad fan har du? Jag har en liten skvätt av det här. Då har vi Jäger, vi har sour cola, vi har citronlager och så har vi Bacardi Rice. Och det här smakar som kolanappar. Vi är halvvägs inne här. Yes, och då har vi kolanappar. Kolanappar, det låter intressant. Ja, det luktar verkligen som kolanappar. Nu kör vi. Ja, det här blev riktigt svårt. Ja, jag har ett svar igen. Med lite tur så har vi två rätt hittills. Ja, men tjena. Men välkommen. Tack så mycket. Har du kolanappar här? Kolanappar. Trevligt, det gillar. Ooh, väldigt tydlig. Det luktar nästan lite Jäger om den här. Mm. Okay. Jag har ett svar faktiskt. Jag vill bara säga det. Tjena. Vi grundar nu på? Fyra. Fem är vi. Då är vi i mitten. Ja, men tjena. Du kör en sån här rackarena. Så. Kolanappar. Oh, vänta. Jag kan dofta mig till karaktärerna, aromerna. Skitbacke. Åh, kul liksom. Du, jag kan säga. Du är en elak individ.
Det här är ju omöjligt, Kasper. Det är, vad är det för, vad är det för drinkar? Har du någon gång beställt in en sån här på klubben och fått en sån här? Ja, flera gånger. Ah. Eller folk har frågat vad vill du ha, eller jag frågar vad vill du ha, de säger något gott. Jag säger kolanappar, de säger ja. Jag känner inga kolanappar den här. Känner sån här. Oh. Helvete, Dulle. Det här är mycket sprit i den sänker. Vad fan är det? Stora små boxar lite random. Jag tar med en drink. Tack så mycket. Innan jag börjar med den här drinken så var min polare som kom på den här. En patronizer. Kör till patron. Nu har vi gin. Sour iceberg. Citron, sockerlag, Schweppes, Russian och Sprite. Där var den klar. Vad har vi framför oss? Vi har en patronizer. En patronizer? Som Freddy kom på. Som Freddy kom på? Ja. Då vet man att det smakar illa. Ja, men vi kör ju. Ja, men man känner ju lite smaker man känner igen här. Då kör vi. Ja, men det här, den här tror jag är hyfsat koll. Men det är ändå Freddy som har gjort den. Det kan ju vara lite allt möjligt i den här drinken. Vi kör på en sån där. Vad vi har då? En patronizer. Det är en patronizer alltså. Tänk att den här har druckit en gång i tiden. Det var ett tag sedan, men den är fin, kan jag bara vara. Den här ska du kunna egentligen. Den här ska jag kunna. Så att vi får testa. Det här är för dig, Fredrik. Åh, det är ju en som är så jävla svår. Fan. Ja. Okej, okay, ja. Jag har ett svar. Alltså den här är... Det kanske ser lätt ut och ni tänker så här, det är jättelätt att känna smaken, men det är inte det. Och sen när man kollar och typ svaret likadant på allting så blir man bara förstörd i hela skallen. Men jag tror jag får köra på en sån där liten rackare. Lyssna. Ja. Jag kommer sätta mig. Det är H2. Det är H2. Det är rätt. Ja. Och nästa. Det känns som en riktig kaspedrink, alltså, jag ska vara helt ärlig. Ja, det är Freddy. Det är Freddy? Ja, som kom på den här. Okej, okay, ja. Då kör vi lite lättare. 3, 2, 1. Då. Alltså jag... känns som att jag håller samma på varje, men... Tjena. Tja igen. Du börjar snart bli för full, jag får inte servera dig idag. Det är en patronizer. Nej, men bara det omvänt och smaka. Det är ju huvudet att smaka det. Okej, där har vi första smaken. Ja. Det här kan vara lite vad som helst. Kanske vi kan bli med svaret. Alldeles. 500 spänn. Såhär. 500 spänn. Var är pengarna? Då kör vi Tom Collins. Bygger vi den här jävla. Så har vi lite gin. Fyra gin. Julle börjar bli för full. Då kör vi socker och citron. Och så kör vi lite... Vi har inte soda, så då går vi på Loka. Och här har vi en Tom Collins. Har vi en Tom Collins? Tom Collins? Ja, Tom Collins. Ja, det är bra. Jag kom fram till att jag hade förmodligen fel på förra. Så jag behöver nu. Ja, det här behöver inte mer tid. Vad är det, 7? Ja. Yeah. Hoppas jag. Kör vi på den där, ja. Här kommer fram, Tom Collins. Tack så mycket. Tom Collins är... Tompa, liksom. Luktar absolut ingenting. Då har vi en liten taste då. Skål på er där hemma i soffan. Uff, ja, det här känner jag. Vänta, kan du hålla upp den? Kan du hålla upp den? Ja. Mitt svar är inlåst. Hä? Tom Collins. Det där? Ja. Vad är det för något? Tom Collins. Heter drinken det? Ja. Ja, du gör det. Ja. Nej, men nu... Nu kör vi. Vi får ta ett sugrör så bara smakar den under världen, så att säga.
Det är inte så mycket aromer tyvärr. Nej, kände ingenting där knappt. All right. Det här tror jag får det, Kasper. Den här sätter jag. Jäklar vad nice. Tror du på mig? Ärligt. Jag tror alltid på dig. Du gör det? Jag tror alltid på dig. Tjena, tjena. Tjena. Kom igen. Vad fan är det här? Tom Collins. Fan, vi inte smaka på det. Fy fan eller? Aldrig mitt liv. Vad äckligaste drink jag gjort. Är du ens bak eller? Vad fan säger du? De skriver fan vad goda, det smakar skit. Nu går vi till lite svårare kan man väl säga. Vi kör en Long Island Iced Tea. Jag börjar med lite vodka. Vodka. Gin. Det här blir folk fulla på. Tequila. Contrôl. Rom. Vart har vi rom? Här har vi rom. Socker, citron. Hemmafest. Vi får poolen full. Vi får köra. Ja, bra. Det är Long Island Iced Tea där. Det är så? Ja, det är så. Är det Long Island Iced Tea? Long Island Iced Tea. En riktig eller en riktig? En skakad jävel alltid. Ja, det är en riktig. Ja, snälla, den som sänker den här får en swish på en röding. Nej, det är ju så illa. Det är en Long Island alltså. Ja, det är den smakad. Nu kör vi. Det här borde jag kunna. Bam, bam, bam. Ja, jag kan. Eller vänta, va? Nu blir jag för hela. Det står Colabis, vet jag. Och det är en helt vanlig. Det är en helt vanlig. Alltså, nu känns det ju som att det jag vill svara här, det känns ju lite suspektigt. Det känns som att jag kommer ut i matteprovet. Alla har liksom svarat 16 000 och man sitter här med ett helt annat svar. Ja, men vi kör på en sån här, ja. Tack. Jag tror inte att jag sveper den här. För er som inte vet så, Long Island Iced Tea, det är ju för dig som absolut inte har någonting kvar att leva för och verkligen vill glömma de två närmsta dygnen. Så att man blir full bara att lukta på den här jävla. Uff! Okej, vänta, det är lugnt, det är lugnt. Okej, jag har ett svar. Tjena, tjena. Tjena, tjena, välkommen till en video på kanalen. Jävligt att ha just dig här och dig faktiskt. Tack. Jag har hört av lite anonyma källor att det här är ingenting att hänga i granen, så att säga. En stor klump kommer jag absolut inte ta. Vi tar ett sugrör, då har vi en... Ja, men för helvete, som kommer inte få någonting där. Stark. Jag orkar inte ens tänka alltså på den här, helt ärligt. Jag kickar bara en King Kong direkt. Det är 8 man. Var det en stark man tror jag? Ja, det var den, men det var för jävligt. Tjena, tjena, det här är mitt svarsalternativ. Jag tror inte jag kommer få rätt på den här, men jag skålar min H2 ändå. Drick vatten. Tjena, tjena! Vad fan är det vi? Du kan ju starta och visa! Du sitter ju bara hinkar. Ja, men fan, fick ju kolla samtidigt. Vad är det här? Fan, är riggat där? Här sitter bara hinkar. Ja, har vi det. Tack. Vad fan, det kan inte vara det samma. I början ser det jävligt bra ut, sen bara... Hur spår det ut? Hur spår det ut? Den var ju god. Nu ska vi saltrimma här. Då behöver man blött, typ lime. Vi ska göra en batanga nu. En tequila drink. Så behöver vi lägga salt runt om. Tequila. Det är tequila drink som smakar gott som alla vill ha. Batanga, mina vänner. Ja, men den här ser ut så. Vad är det för något? Det är en batanga med salt. Det är en batanga? Sådär, näst sista drinken. Ja, det här... Nu kom nu den här att man luktar direkt, det kommer ju stå på alla, så det är bara att sluta tänka på det. Kör vi. Ja. Klar. Ja. Bra. Sådär, en batanga. En batanga. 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 Oh, här ser jag att det är någonting festligt runt. Ser ut som någonting man skulle kunna hitta på Stureplan. Jag hoppas inte att det. Uff. Luktar lite som en toaletta på Medborgarplatsen.
Och det här var ju disgust. Alltså det här är så här riktiga cocktaildrinken. Ja, jag vet vad det är. Jag vet vad det är. Det är simpelt. Det är jävligt simpelt. Det var en smak som gav bort allting där. Så därför ser min alternativslista exakt likadan ut. Det är det som gör mig lite nojig här nu. Nekar jag på den här. Okej, då har saltat lite där. Just det har vi. Helt ärligt. Jag vet inte smaken. Ge mig alternativen. Det var ingen smak. Nej. Åh! Okay. Oh. Vart är den? Nej. Ja, det är klart. Vad var mycket salt då? Lägg av med det. Det är så den ska vara. Ja, den sista drinken. Kulligt. Vem fan är det som ni kan lägga sånt här skit? Den är ju enkel. Det är tequila, det känner man. Man känner mig för det. Har någon fel på den här, gör de efterblivna. Okej, sista drinken. Blindfolded. Eftersom vi är på nattklubb. Vad passar inte bättre än en nattklubbsgrog? En vodka röd var lite enkel sådär. Blindfolded. Inga problem. Ljungan på direkt, jag leder ute. Åh jävlar, man ser ingenting. Det är för fan vad skalligt. Här är vatten. Ska ta den av dig. Tack. Och här, vad är drinken? Så vill jag att du skriver. Ja, får jag ta med den om det är med drinken? Ja, nu får du ta den. Ska jag skriva namnet? Bam. Ja, jätteobehagligt. Kommer till en hände. Okej, okay. Får jag lukta lite? Jag tror att mitt näsa är så jävla... Får jag titta? Yes. God morgon. Är det skit? Jag vet, jag sa det också. Vill du ha vatten först eller? Yes. Yes. Ja, så är det fram handen här. Här är ett vattenglas. Ja. Här, vi ska få ett nytt sugrör av mig. Ja, man vet inte vad Linus har. Sådär. Och här får du drinken. Det lyckas sugrör, det blir enklast. Ja, om, ja, jag är klar. Är du klar? Ja. Du får ta det nu och skriva. Hej. Ah! Vad läskigt det var. Här är baren. Kärbror. Ska jag ha vatten först eller grogg direkt? Hälsa du. Men för helvete. Är det grogg? Jävel alltså. Vadå? Alltså. Vänta. Får jag smaka? Nej. Jag har tagit av dem än. Ja, men tiden är över. Vadå tiden? Jag har inte tagit timer. Ja, du tog av den. Ja, men vafan. Skriv. Vadå skriv? Vad ska jag skriva? Namnet. Vad är namnet? Ja, men vad heter det? Säger det? Nej. Fan. Jag är ingen aning. Får jag smaka igen? Nej! Ja, fan! Ja, helt på. Sådär, då ska vi utse vinnaren för grogg-VM här på Colosseum. Den som får 10 lax och $1. Boys, tar vi fram svaren här. Första är A. Ja! Yes! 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 Andra är B. Yes! Nej! Yes! Vad yes. Är det här? Nummer 3 är B. Yes! Yes! Nummer 3 eller nummer 4 är C. Yes. Wow. Jag hoppar på. Yes. Nummer 5 är A. Va? Va? Nummer 6 är D. Va? Yes. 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 Nummer 7 är A. Oh. Vad händer? Nummer 8 är C. Yes. Och nummer 9 är D. Yes. Yes. Ja, så ja. Och sista. Ja. Är vodka Red Bull. Yes. Hur många rätt hade Linus? Jag har 6 rätt. Du? Ja. 6 rätt. Och Dulle? 6. Han skriver om. Jag har 1, 2, 3, 4 rätt. Tjena. Du har dock, vad är du? 4. Men fan det som oss? Grabbar, ni är officiella alkoholister. Ja. Och vad gör vi då? Nej, ni får splitta på det där. 5 lax var. Snyggt. 5 lax. Grattis. Och 5 lax. Grattis. Jag kan gärna ta $1. Och $1, det får du.
Jag vill ha en comeback. Kanske med någon annan typ av grej. Det kan ni kommentera faktiskt på videon här under om ni vill se en ny sån här. Vad heter det? Det behöver inte vara groggar, det kan vara vad som helst.